För ett par dagar sedan blev det känt att Ericsson kan varsla flera tusen personer i sommar. Och idag berättar Svenska Dagbladet Näringsliv att det handlar om hela 25 000 personer som kan komma och sparkas. Ericssons aktiekurs har det senaste året backat 34 procent. Detta samtidigt som målet är att presentera en resultatförbättring på hela 9 miljarder kronor jämfört med 2014. Ericsson måste därför nu minska sina kostnader med 10 miljarder kronor. Enligt Svenska Dagbladet är finanschefen Jan Frykhammar som allra mest förstått allvaret i försäljningstappet och som ser behovet av att kapa kostnader.